Ja. Sådär. Den där siffran är ju hårdkodad här i. Och den där hårdkodningen ska ni ju se som någonting ont. De där brukar alltid straffa sig, de där konstanterna som vi slänger ut i olika metoder och olika klasser. Och jag ska väl villigt erkänna att det här kommer säkert straffa sig också. Det vill säga att jag har öppnat upp och gett publik access till de här sakerna. Så jag kan inte säga att jag rekommenderar det. Och det kanske är någonting som vi ska göra så här med då. Eftersom jag inte just nu på lektionen har tid att fixa det här, så skriver jag till do. Fixa så att vi inte behöver publik access. Ja, men den här tian tänker jag att vi ska göra någonting åt nu direkt då. För att i och med att vi tog beslutet, vi har padden, den kan till och med röra sig lite grann över skärmen och sådär. Vi har inte skrivit riktigt reglerna för det här än. Så skulle jag vilja hämta ut det här från modellen istället, där den skalan borde finnas. Just nu så har jag ju ingen struktur i modellen för själva banan i det här fallet. Och den banans struktur känns som ganska lämpligt att använda som bas för koordinatsystemet. Så att padden behöver veta till exempel hur bred banan är för att kunna avgöra hur om den kan gå ut genom kanten eller inte. Så kommer jag skapa publikt igen här. Så vi skapar helt enkelt en modellklass som vi kallar för level i det här fallet. Den här klassen kan ju då ha till exempel hur bred är banan. Är det final? Nej, det heter det inte. Det är Java nu igen. Konst, finns det? Så tror jag man skriver i... Det vill säga att det här är ju något värde som jag tar nu. Och sen vill jag bara använda mig av den här på diverse olika ställen. Den är static, det betyder att det finns bara en instans. Den hänger på klassobjektet nu. Och den är konst, vilket betyder att jag kan inte ändra den här. Just det. Det är en helt annan diskussion, Jesper. Ja, precis. Och jag vill kunna använda den här. Konstanter brukar jag ha stora bokstäver på. Det är inte världens finaste syntax. Det finns en annan syntax som jag ibland har så här. G underscore. Den där kanske ser snyggare ut. Ni gillar inte det. Då kör vi den där konstantvarianten. Så. I det här fallet. Vill jag ha bredden på banan. Omvandla till flyttal för att ha flyttal hela vägen. Det är ju lite riskabelt att dela med integers. Eller om det är integers som blir delade. För att man får integer ut och sen så får man inte de här fraktionerna ut ur den operatorn. Jag minns inte riktigt hur det funkar. Så jag brukar alltid göra om allting till flyttal och sedan så låter jag de matematiska operationerna fungera. Om jag inte är ute efter att bli av med den där fraktionen. Så, nu har vi inte den delen hårdkodad längre. Yes. Så en bana. Och i padden nu så skulle jag kunna använda mig av den här banans information för att kunna sätta regler för hur padden får bete sig. Det vill säga, en regel är ju här då. If center top position.x är mindre än 0 nu.
så skulle jag kunna sätta den till noll. Och här kommer ju ännu ett beslut. Det vill säga att om padden nu försöker åka åt vänster och försöker åka ut genom kanten där, så måste vi stoppa padden. Det är det som är regeln, va? Men eftersom vi har center top position, så är det mittenpositionen där. Nu behöver vi alltså veta hur bred är padden. Och jag kommer kalla det här för radius, trots att vi inte har en cirkel. Och det är för att jag har mittenpositionen. Men jag skulle kunna kalla det för half width. Är ni med på det? Men i stort sett överallt så kommer jag behöva använda... jag kallar det för width. Och så får vi dela med 2. Det blir bra. Okej, banan är 10 enheter bred. Hur stor ska padden vara? Jag bara sätta 4. Whatever. Det är ganska stort, va? Vi skulle kunna sätta den till 5. Det här kan, eftersom jag hårdkodar ju inte in det någon annanstans nu, så kan jag ju lätt ändra det här och se vad som är roligt egentligen att spela med. Och till exempel så skulle jag kanske vilja ha accessfunktioner för den här nu sen och inte köra den här publik. För att, jag vet inte om ni har spelat Arkanoid-spel, det är rätt vanligt att man får en power-up. Och då... så växer ens pad till en ny storlek. Så det kanske är lika bra att vi kör den här privat förresten nu bara direkt. Så. Om vi hamnar längre till vänster än halva padvidden. Så ska jag stanna där. Och ska återvända till den positionen. Det här är alltså positionen som är min position helt enkelt. Den andra regeln som jag har är att om jag hamnar åt andra hållet då, det vill säga level.levelWidth minus halva padwidden, så ska jag hamna på den positionen. Yes. Om jag nu kör igång det här spelet. Nu vet inte jag om jag har något annat ställe som är brutet. Vi kör igång det här. Så borde den åka... Får jag inte göra så? Nej. Jag som inte kan språket. Jaha, konst får man inte ha. Public static. Heter det så bara? Jag blir lite osäker på syntaxen. Jag programmerar ju många olika språk. Nu borde den ju stanna här. Visst borde den? Och eftersom padden nu, centerpositionen på den är ju angiven någonstans. Här borta någonstans, va? Och det betyder att det här är halva bredden. Och så går egentligen padden dit. Ja, någonting sånt här ser padden ut egentligen. Så här har vi ett gap mellan det modellkoordinaterna och det som jag precis har bestämt nu till hur jag ritar ut den här. Är ni med på det? Och det här är en av de vanligaste buggar vi ser i spel. Så, ni har aldrig varit med om det där att ja, men ni ska gå ut genom, låt säga, en yta, men ni kan inte komma igenom, eller... plötsligt är det häst borta och er gubbe rider liksom i luften. Har ni varit med om det eller? Alltså typiskt sån här, det blir ett glapp helt enkelt mellan det visuella och ja, hur spelets regler fungerar. Så vi kan rida runt på den osynliga hästen. Det finns en god bild, har ni inte sett den så finns den på mitt kontor. På dörren där så finns den där. Och yes. Och problemet är ju att när jag skrev den här regeln här nu, så har inte jag tagit hänsyn till liksom hur stor padden var och vilken position på padden som det här symboliserar. Så för att göra det
Så behöver jag nu fundera på hur stor är padden? Visual, eller view pad width kan jag kalla den. Så, bättre, tack för att ni håller ordning på mig. Då behöver jag alltså veta a game, en pad, get width, gånger skalan. Vyskalan, va? För att den är 5 bred betyder att den kommer vara nu storleken på skärmen genom 2 bred, eller hur? Totalt i pixlar. Så positionen för VX, vilket är alltså övre vänstra hörnet på den här rektangeln, kommer alltså vara så här. Minus view pad width genom 2. Och bredden på den där kommer nu vara view pad width, vilket borde vara halva skärmen. Så här räknar jag ut positionen för mittenpunkten på skärmen. Sedan för att räkna ut vänstra hörnet på padden så måste jag ta halva bredden på padden i vykoordinater. Så den här funktionen behöver vi ha, get width. Och just nu så har jag inga updates och sånt där. Så jag lägger in den som get, bara pad width. Jag har missat någonting. Det är väl en scale x gav det jag har. Vänta nu, ska se. Det är float. Vad är det som är problemet? Ja, det är en integer där borta. Så ursäkta. Den, ja just det. Ja, det gör det lätt för mig. Så. Kan man nu är det ju lite osynligt ute i kanten på den här texturen. Men jag misstänker att den skulle kunna vara halva fönstret där om vi nu har räknat rätt. Skulle väl kunna, kan man inte rita i det här hemska programmet. Kan jag bara zooma in? Jag kanske bara kan zooma in. Ja, vi skulle kunna byta ut mot en bättre textur och kunna få ut den. Yes. Så, för att summera lite. Nu har vi i stort sett nått de målen som krävs, eller den informationen som krävs för er att klara av lab 1, hoppas jag. Vi har en modellskala. Den väljer vi för att det ska passa modellens regler. Om jag börjar anpassa den till olika storlekar på skärmar och liksom hur de är orienterade och sådär. Och om jag anpassar modellskalan så påverkar hur spelet fungerar. Det är något viktigt här. Så att när jag väljer den, till exempel så okay, jag kan få ett snabbare spel för att jag har mindre höjd till exempel på spelet. Så den väljer jag ut efter hur spelet fungerar. Så i exemplet på labben så schackspelet, okay, det, där blir det plötsligt väldigt självklart. Det ska vara liksom 8x8 rutor. Så. Har vi en scrollande shooter, det vill säga vi har någon form av rymdskepp som åker så här, skjuter och det kommer fiender åkande ner. Ni har sett den där, de brukar komma i fina formationer så här. Då kanske det här är 0 och det är 1. Vi bara väljer någonting som passar. Har vi någon form av tilesystem här och vi kan ha berg och sånt som man ska undvika och sådär, då kanske vi väljer liksom 10 stycken tiles där eller 16 tiles eller whatever.
Så vi väljer modellskala beroende på den där. Och så allting i modellen håller vi oss till en skala. För att göra det enkelt för oss. Vi behöver inte hålla oss till en skala. Vi kan omvandla mellan skalor och modellen också. Tänk, om ni tänker de här fina 3D-spelen som vi spelar. Där så har man ju modellskalan blir nog på ett sätt det här x, y, z-koordinaterna för den här världen. Sen, och där blir det plötsligt väldigt självklart att det, vår vyskala är inte synkad med modellskalan. För vyskalan beror på hur kameran är vänd och vilken projektion vi har på den och vilken, hur stor skärm vi har. Så att ingen skulle ju ange liksom var en fiende finns i spelvärlden, i reglerna där, om fienden skjuter från en viss position på mig, kan han träffa mig eller inte. Det avgör vi ju inte i någon form av liksom kamerakoordinater, i skärmkoordinater. Så därför gör vi inte heller i 2D-spelen och vi får en del fördelar genom att tänka i en modellskala. Vi kan ha en förenklad modell. Och på modellsidan så vill jag inte se egentligen den här typen av konstruktioner som hur bred är skärmen eller dylikt. Helst. Vi omvandlar det till vyskala. Och det vi gör oftast är att vi tar en x-koordinat och sen gångar vi den med en skala för x. Och sen plus en displacement. Och den här displacementen kan vara negativ som i fallet med Super Mario, va? Det vill säga att när jag gångar med den här skalan och vi befinner oss på koordinat 128 och skalan är, jag tror att det är 16x16 pixlar gamla sådär, så hamnar vi långt utanför skärmen, det vill säga att jag måste ha en displacement som flyttar oss tillbaka. Och displacementen här är hur långt i vykoordinater är jag in på banan, så att säga. Okej, det vi får ut här nu, det är ju den positionen som vi angett i modellen. Så när vi anger en position i modellen så bör vi specificera vad den positionen betyder. Till exempel, jag gjorde det väldigt tydligt nu i min modell, hoppas jag, att det här är mittenpositionen på pärlan och det är topppositionen på pärlan. Det här brukar ju vara en källa till att man blir förvirrad när man sitter där och kodar, så se till att specificera. Det jag skulle vilja få in nu på den korta stunden som är kvar. Nu har vi en modellsida. Den är långt ifrån färdig. Vi har en vysida som är långt ifrån färdig. Vi kan visualisera någonting. Det är inte på rätt höjd och så vidare. Men, och vi, just nu så har vi en rätt dålig textur och lite sånt här. Så vi har en hel del grejer vi skulle kunna arbeta med till nästa vecka. Men det jag skulle vilja få in nu, det är egentligen den här interaktionen här. Så. Mouse. Och den där hoppas jag. Heter den inte mouse? Jaha, den kanske redan är intagen. Ja, input finns redan, ursäkta. Ja, mouse state heter det. Get state kan det vara så. Så vill jag ha reda på var musen finns. Så har jag inte att jag ska styra den här med tangentbordet. Key state kanske, keyboard. Kan det vara så? Är det, jag måste se, jag vet inte riktigt exakt hur den fungerar. State of keyboard key, så jag vill egentligen ha en key. Keyboard state, den vill jag ha.
keyboard. Där var keyboard. Ja, där har vi. Ursäkta. Så någonting. Här. Keyboard är en abstraktion av tangentbordet. Och vi kan fråga, är en viss tangent nere? Och det som kommer in här nu, det är ju en, vilken tangent är det jag frågar efter? Och i det här fallet så vill jag veta om A-keyn är nere. Och A-keyn betyder ju alltså vänster, eller hur? Det får ju självklart specificera. Och om vänster key är nere så vill jag tala om för min pad att du ska åka åt vänster. Kör jag else if D är nere. Och släpper jag och inte håller ner någon av de här så vill jag att paddan ska stanna. Så egentligen, den här lilla biten handlar om interaktionen. Interaktionen var en del av kontrollern. Beroende på vad vi får för indata från användaren så utför jag olika, ger jag olika order till modellen helt enkelt. Modellen kan ju då ha olika regler inuti sig. Så låt säga att padden blir skadad. Nu för vi tar en dålig power-up så kan det bara gå åt höger. Hemska tanke. Om vi har en riktigt elak power-up. Då betyder att då kanske i go-left-metoden så har jag en regel som säger att nej, men du kan inte gå. Du kan inte åka åt det hållet. Men riktigt så taskiga ska vi inte vara nu. Utan på något sätt så måste jag ha en implementation här. Och jag skulle kunna hålla reda på vilket håll jag åker med genom att ha en hastighet på min pad. Från början skulle den kunna stå still. Och för att få padden att röra sig i den hastigheten så gångar jag tiden som har förflutit med hastigheten. Hastigheter rent fysiskt sådär brukar anges i typ meter per sekund. Gånger jag antal meter per sekund med antal sekunder som har förflutit så får jag reda på hur många meter har padden förflyttat sig. I det här fallet så har jag hur många modellkoordinatsenheter har jag förflyttat per sekund. Så vi tar den som är lättast först och det är stopp. För där sätter jag bara pad till 0. Så då stannar den. Här nu måste jag ta ett beslut. Om jag går åt höger så då ska vi ha en pad speed som är positiv. Och det känns som att hastigheten på padden borde vara någon form av konstant. Tack så mycket Microsoft. Recover. Ja, jag öppnar det igen. Det där brukar inte hända för mig så ofta. Händer det för er eller? Ibland. Ja, titta. Min kod är borta. Det är därför man ska spara ofta. Kommer ni ihåg vad det stod? Keyboard state, va? Och Q
keyboard.getState. If keys.isKeyDown keys.a bugg där. Man kan bara åka till vänster. Man ska inte prata om sådana här hemska tankar som sådana power-ups. Det är någonting och jag har sparat det nu. Jag märker till det. Och vi vill ha en privat float speed som vi sätter till 0. Vi gångar tiden med hastigheten. Sätter hastigheten till 0 när vi är där och pad speed. Privat static. Hur var det nu man skrev de här? Var det konst bara? Int. Okej, hur snabbt ska man kunna åka då? I modellkoordinater per sekund. Nu börjar man tvungen så här. Okej, men 10 modellkoordinater per sekund betyder att det tar en sekund att åka över, va? Och det är lite långsamt tycker jag. Så jag skulle säga 20, kanske en halv sekund att ta sig från vänstra kanten till högra kanten. Och när man tar de här, i stort sett alltid så behöver man testa sig fram till de här konstanterna. Vad är det som är bra? Vad är det som är dåligt? Och i det andra fallet här så ska vi ha negativ pad speed. Så. Vi vågar köra igång det. Ja, titta, vi har någonting som rör sig i alla fall. Det ser inte så jättevackert ut. Sen kan man ju börja liksom mixtra med de här, men hur stor ska den vara? Det blir den där modellkoordinatsenheten per sekund är ju en liten lögn. Ska jag väl just i det här fallet våga erkänna för att egentligen så ytan som den kan röra sig med är på något sätt den här ytan, va? Den kan inte röra sig med hela den där, så den kanske bara har 9 enheter. Nu gjorde jag den till 2 bred eller någonting. Då har den bara 8 enheter att röra sig på. Så ja, den är ju en höja grej. Yes, det är egentligen så långt som jag hade tänkt ta idag. Har ni några frågor inför labben? Ni har tittat på första labben. Har ni gjort den också? Halva. Yes. Det här, just den här första labben är baserad på vad många studenter hade svårt med förra året. Att, det vill säga att vi blandar ihop alla olika koordinatsystem. Eller vi skapar en modell som är beroende på hur stort fönstret är. Så mitt förslag är då att okej, spesa modellen hårt, det vill säga okej, den är 1x1 eller när det är. Och sen lever vi med att fönstren ser olika ut, helt enkelt. Man kan ju ha sådana här typen av lösningar att beroende på hur skärmen är orienterad så får vi olika spel. Det vill säga att vi förändrar hur spelet fungerar beroende på hur skärmen är orienterad och hur stor den är.
Men då ska man vara medveten om att vi förändrar faktiskt hur spelet fungerar i reglerna där i. Så yes. Någonting som bara time breaker. Vi får se om vi hittar det. Vänta om jag har några fler bilder från det. Jo, men här har vi. Bilderna visar inte padden tyvärr. Det här är ett den visar inte hela skärmen, så vi ser tyvärr inte padden som är nedanför här. Vad tråkigt. Ja, ja. Det här är en Arkanoid-klon som jag och Tobias skrev. Och här hade vi lite speciella regler. Ni ser att det är någon form av 3D-objekt här som ser ut som att man gjorde av Lego eller någonting. Kollisionsytan för de här objekten är i 2D. Så kollisionsytan är den här. Ska jag inte rita det svart här, det syns ju inte. Ja, det hänger med på grejen. Yes, och ni ser också att någonstans där så tog vi ett beslut om att även så här stor ska skärmen vara och resten av ytan får användas till andra saker. Yes. Nu ska vi se. Kommer du gå igenom hur man får ny riktning på bollen efter en kollision, menar jag? Ja, precis. Vi kommer prata lite grann om kollisionshantering och i kommande föreläsningar. Nästa föreläsning kommer handla om simuleringar och partiklar och lite de här lite enkel fysik. Eller i alla fall hur vi kan fejka att det nästan fungerar som fysik. Och lite så är min plan. I labbet så behöver du inte göra någon fysiskt korrekt implementation. Lättaste sättet att hantera kollisioner i första labbuppgiften där, det är att låt säga att du kolliderar med längst ner i fönstret här nu. Det betyder att vi har en positiv y-hastighet, va? Y är större än 0. Och vi har en positiv x-hastighet. X är större än 0. Så det där är x-hastigheten och det där är y-hastigheten. Vad ni gör egentligen är att ni vänder på y-hastigheten så att den kommer gå uppåt. Men ha kvar x-hastigheten. Det är allt ni behöver göra. Det behöver absolut inte vara någon fysiskt korrekt historia här. Och det är precis så här jag har gjort i den lilla filmen som är där. Så det finns ingen, liksom, inget magiskt där. Vill man liksom hålla reda på riktiga kollisioner och sånt där, så måste man ha reda på normalen på den ytan som man kolliderar med. Så ska man ha reda på infallsvinkeln där och lite sånt. Men låt oss vänta med lite sådana grejer och spara på någonting som ser hyfsat ut. För fuska är rätt okej som spelutvecklare, inte som spelare. Då är det bad suit. Men att göra det som spelutvecklare är bara smart. Så nästan allt vi gör i spelen är ju fusk liksom. De där drakarna finns inte, ni vet det, va? Så. De kan inte tänka. Så. Yes, tack så mycket för idag. Tack. Var det lagom tempo? Så. Ja, man blev lite mindfuckad med koordinaterna och inte. Ja, men då, det är precis den unfucking vi ska göra av det där problemet, va? För låt säga så här, ganska många av mina projekt har bara kollapsat på grund av att jag har gjort de här misstagen. Att till exempel ha min modell i vykoordinater eller i skärmkoordinater. Och det funkar liksom inte när jag sen ska scrolla, då behöver jag liksom förändra all modell. Ja, det funkar helt enkelt.
Yes, det kommer lösa sig. Jag hoppas ni kommer ha klart på det i... Ja, ni har labbhandledning. Nej, ni har två stycken labbhandledningar, men en av dem finns ingen... Nu ska vi se. Nu är jag babblar. Titta i schemat. Så ser ni så här. Det finns alltså två stycken för campus, varav en... Båda de två har labbhandledare, men det sista passet varje vecka har inte handledare, utan det är bara att ni kan sitta där i salen. Så får vi se om ni använder den salen också och det tillfället. Vi kan väl höra om det, annars kan vi fria det till andra studenter sen. Det brukar inte sitta så mycket. Många jobbar hemma, eller? Ja, vi jobbar aldrig. Nej. Jag tror inte slapp gör det heller. Och om vi är med som går föreläsningarna så lär det ju vara. Ja. Precis.